Hej, nu är jag tillbaka och jag har en ny bakgrund. Jag tyckte att det var alldeles för tråkigt med den vita dörren jag satt framför innan. Så nu sitter jag här framför mitt skrivbord. Och jag vet att jag inte lagt upp en video på ett tag nu och det är inte okej. Alltså, jag ber verkligen om ursäkt. Och anledningen till det är ganska tunt i anledning egentligen. Men det är för att det är vinter och det är mörkt ute. Och när det är mörkt ute så är det mörkt i mitt rum. Och det gör att när jag filmar så tas ljuset från min taklampa. Liksom, det blir det ljuset som används. Och det ser inte bra ut. Och jag är en besserwisser när det gäller mina egna videos. Så jag har inte gjort en video tack vare det. Men nu, som ni kan se, är ljuset helt perfekt. Det är på grund av att jag nu skaffat 2 par lampor. Det var min pappa som köpte dem som en julklapp till mig. Men jag vill inte vänta till julafton. För jag vill inte vänta till julafton med att göra en video. Så jag fick dem i förskott, men det räknas in bland mina julklappar för de kostar ju ganska mycket. Det är kolsvart ute. Klockan är typ 11 på kvällen. Och det gör ingenting. Jag kan göra videos dygnet runt. Alltså det spelar ingen roll och det är så jävla skönt. Så nu kommer jag... Nu är jag riktigt taggad på att komma igång med videorna. Men nu ska jag göra mina novemberfavoriter. Det blir lite sent, men whatever. Vi kan ju köra igång med... Vi kan börja med fashion favorite. Och då har jag den här kepsen. Den ser ut så här. Den är från Supra. Och den är lila med grön skärm här under. Så svart där över. Och jag köpte den här i New York. Så det känns liksom, det är liksom påminner mig om New York. Och älskar den här kepsen. Jag har på mig den typ hela tiden när jag går runt hemma. För alltså det är så skönt att få bort håret från ansiktet har jag märkt. Det är liksom, alltså så nu, alltså man kan bara göra vad som helst. Och håret bara, det är bara liksom i luft. Så jag går runt med den här hela tiden och jag har även haft den i skolan några gånger. Men jag gillar verkligen den här, jag använder den jättemycket, den är skitskön. Och jag bara känner hur swagen flödar. Nu kan vi gå vidare till sminket som kanske är lite roligare. Först har jag faktiskt en borste. Sminkborste, vilket jag inte brukar ha i favoritvideos. Men det är den här concealerborsten från ID. Och den ser ut så här liksom. Det är en väldigt liksom... vanlig. Den liksom är perfekt storlek så man kan liksom bara måla på där man vill. Liksom det var, den funkar grymt. Nästa sminkrelaterad favorit är den här ögonskuggspaletten. Det är en trio med 3 ögonskuggor från Wet n Wild. Som ser ut här. Den heter Walking on Eggshells. Och typ... Ja, jag tror många har hört om den. Men den är så sjukt fin. Alltså färgerna är liksom... Har väldigt bra pigment. Som alla så här... Wet n Wild paletter har. Och de är väldigt naturliga. Och väldigt fina. Det är liksom, ja, alltså det bara funkar alla dagar i veckan. Jag gillar den här väldigt mycket och ja,
annars skulle hon inte varit med i den här videon liksom. Nästa favorit är två läppprodukter och det är Baby Lips. Det här är den klassiska, den är nummer 05 tror jag. Ja, men den ser ut så och så är den genomskinlig och den här har jag just nu i min skolväska och den är bara väldigt bra, väldigt mjuk och bara ta fram och så bara kör man, för jag måste ha någonting att återfukta läpparna med i skolan. Mina läppar är så torra så det är inte ens kul. Alltså nu på vintern, alltså det är liksom, det är inte bara på läpparna, det går upp liksom hela runt läpparna. Alltså jag blir så sjukt torr. Det här är verkligen jättebra och bara gör läpparna jättemjuka. Nästa baby lip är ett Dr. Rescue och det här är nummer 55 Coral Crave. Och Dr. Rescue är ju specialgjort för att hjälpa läpparna och det här dessutom är en korallrosa färg. Det ger inte så mycket färg på läpparna så, men alltså den här också, läpparna blir så sjukt mjuka. Den hjälper verkligen, man känner hur det liksom, det sticks nästan lite i läpparna om man får det här på sig. Det är så här, man får liksom mintig känsla. Men det hjälper verkligen, alltså man ser och känner resultat. Enorm, enorm favorit. Jag älskar den här. Alltså, folk säger att den luktar typ hostmedicin. Men det tycker jag inte den gör. Den luktar typ halstabletter. Ni vet såhär honungstabletter. Såhär gula, runda. Luktar sånt. The Big Eyes Mascara från Maybelline New York. Ni har nog sett den här. Det är en borste för överfransarna och en borste för nedfransarna. Och jag älskar den. Jag har i färgen Nor Black och I just love it so much. Den är så bra. Får panik. Det var alla sminkprodukter, men vi fortsätter. En lukt jag har haft på mig den här månaden är den här body misten från Victoria's Secret. Det är coconut passion och den luktar kokosnöt och vanilj. Och jag älskar såna här vaniljiga dofter. Speciellt nu när det är liksom kallt ute. Då liksom, jag tycker den här doften är så liksom mysig. Jag använder den väldigt ofta och den luktar så gott. Jag har en body lotion i den här också. Men ja, den här har varit en stor favorit för jag använder den typ varje dag. En till doftgrej har varit ett doftljus. Jag älskar doftljus. Har ett här som står och brinner. Men nu när det är liksom, det är så mysigt med doftljus, jag dör. Men det här ljuset har jag bränt väldigt ofta, eller väldigt mycket, vad man nu säger. Så jag har använt väldigt mycket, för liksom, den gick ju upp hit och på typ en månad och jag bara... Men ja, det är Fresh Picked Farmstead Apple från Bath & Body Works. Halleluja. Den luktar verkligen äpplen. Alltså röda, saftiga äpplen. Alltså det är ju så liksom, den här lukten är magisk. Alltså det luktar så gott. Så man typ, att man tar en sked och äter det här ljuset som en glass.
Alltså mina musikfavoriter har ju såklart varit alla Justin Biebers Music Mondays som har kommit ut hittills. Och det är, nu måste jag komma ihåg det här, Heartbreaker, All That Matters, Hold Tight, Recovery, Bad Day, All Bad, PYD, Rollercoaster, Change Me. Bam! Alla de låtarna är så bra och det är liksom typ, det går in i hjärtat. Och jag älskar alla. Men det är liksom 9 låtar så jag tänker inte spela upp alla. Men förutom dem så har jag 2 låtar. Först är det Cool Kids av Eko Schmidt. Om man säger så. Men den låten har jag haft som bakgrund i någon av mina videos. Men ja, den låten är väldigt bra. Jag vet inte riktigt varför jag tycker om den, men man bara känner bara. Nästa låt är Sweater Weather by The Neighborhood. Men det är typ någon, den här som jag gillar är typ någon Spotify blablabla. Det är typ en lugnare version av den. Ja. Den är så jävla bra. Och alltså, i november när man sitter, liksom hösten är på gång och man sitter och bara, och så lyssnar man på den här låten. Alltså det blir sån power så ni anar inte. Så himla bra, alltså I just can't describe my love for it. Just det, jag kommer ha en till favorit. De här skorna har jag haft på mig väldigt ofta. Och jag älskar dem, alltså de är så sköna. Det är liksom skinnskor. Så de formar sig så bra för liksom din fot. Så de, ja, alltså när man gått där några gånger är det typ så sköna så det finns inte. Nu är det kanske lite för kallt för att ha dem. De är från Steve Madden, ett par combat boots. Och man kan knyta upp dem hela vägen här eller knyta de så här runt. Och det är en dragkedja där. Och jag köpte de här i New York. Men jag glömde bort att ta med dem i min New York-haul. Men ja. Känns så här. Och jag tycker de är skitsnygga, skitcoola. Här blev säkert en väldigt lång video. Men ja, jag hoppas ni blir nöjda. Och nu kommer jag börja göra videor som vanligt, för nu har jag mina fabulösa lampor. Nej, men ni får ha det så bra, så ses vi sen. Hej då.